presskonferensen. Och Roar, du får börja och berätta. Ja, jag kan bara säga så här. Den poängutdelning vi har haft den sista tiden och lite hackande spel, så Gävle på bortaplan, Helsingborg, jag vet inte heller. De har haft lite knepiga här uppe, ja, eller nere på Olympia. Och det hade jag fått med mig. Så att någonstans i det läget som vi är, så är jag väldigt nöjd. Vi börjar matchen bra, får en 1-0 mot oss, reser oss, spelar helt okej. Gör 1-1. I form av att det är väl inte, jag kan inte säga att vi är mycket bättre än Gävle, men vi arbetar hårt hela matchen den första halvlek och gör det i andra halvlek. Och har marginalen med oss på det 2-1 målet. På något sätt idag så blir det en arbetsseger. Alltså vi har vunnit seger i år där vi har spelat bra fotboll och alltså en offensiv, anfallsglad fotboll. Vi kommer till fina anfall idag också, men på något sätt så är det ändå laget Helsingborg och arbetssegern som gör att vi kan åka härifrån tre poäng. Och jag är väldigt, väldigt nöjd med den mentala situationen vi har varit och hur vi genomför matchen. Ja, tack så mycket. Peter, varsågod. Ja, det märktes ju direkt från första stund att vi mötte ett lag som var taktiskt väldigt väl preparerat på hur de skulle spela mot oss och skar av flera av våra kanaler. Framförallt så var ju Falsetas väldigt tajt hanterad av Smarrason i väldigt stor del av matchen, vilket gjorde att han inte fick det lugnet med bollen som vi har fått i flera matcher. Även forwards var hårt tajt hållna. Jag tycker att det var en svårighetsgrad på vad som krävdes av oss i kvalitet i anfallsspel. Det krävdes väldigt hög nivå för att gräva fram målchanser. Det blir väldigt lite målchanser åt båda håll. Vilket jag har varit med många gånger här på när banan är så sträv som den är idag. Det är svårt att ta sig loss. Men det var en prestation i första halvlek som är koncentrerad, bra. Vi gör ett hörnmål. Vår mål får ledningen och känns ganska bra. 1-1 målet är ju ingen riktig målchans på det sättet att de spelar ut bort oss, utan det är ett inlägg allra längst ner från hörnflaggan som där vi blir för glesa i straffområdet trots att inlägget går väldigt långt. Så att då blir en free header av Smarrason och 1-1. Det är han som har målet. Andra halvlek så tycker jag det känns som att vi har inte den här riktiga kraften i den här matchen som behövdes för att då ta ledningen en gång till, utan det känns som att vi försvarar oss bra, vi har situationen under kontroll och vi är några situationer där vi får reda ut det, men jag tycker att vi har en bra kontroll. Och sen kommer ju målet, 1-2 målet är ju heller inte någon riktig målchans kan man inte säga, utan det är ett misstag som sker och det är sånt som händer i idrott, och då är vi under med 1-2 i den här väldigt, väldigt täta matchen där man skulle kunna säga att första målet blir väldigt viktigt, men när det står rättet i på så blir såklart första målet i andra halvlek väldigt viktigt. Och därför så var det ett jäkla svårt läge mot ett motstånd som var så otroligt motiverat att spela försvarsspel som de var. Så var det en jäkligt svår uppgift vi hade för oss. Så vi har inte de riktigt där marginalerna med oss. Vi har några situationer där det är på inspel från sidan och så. Och ibland då så behöver man ha lite tur i de lägena. Och den turen hade vi inte. Vi har en straffsituation som grabbarna är väldigt upprörda över. Och det har vi haft emot oss några matcher tidigare. Idag hade vi en situation som där vi är först på bollen och den går ut. Men vi får inte straff i den läget. Och sådana små situationer är det som kan hända i spelet. Att det går emot. Och då får man bita det sura äpplet och inse att när man inte har den där rätta powern riktigt över 90 minuter som vi hade behövt mot ett så skickligt, starkt motstånd fullt med individuellt väldigt duktiga spelare och med en väldigt försvarsstark i den här matchen, så då blir det svårt att hämta upp det när man hamnar under läge och tiden rinner iväg. Stopp. Tack för att du har. Tack. Varsågod. Om ni visste några frågor. Du gjorde eller tvingades göra en del ändringar på mittfältet där Atta och Akam borta. Hur ser du på resultatet av det? Efter cupmatchen så var det ju klart att jag funderade på hur vi skulle göra. Det har väl växt fram
efter käftsmällen, höll jag på att säga, mot Mjölby, att vi får kanske tänka om lite grann. Nu har inte Erlend spelat mittback, men han i kutmatchen fick han lite i slutet där, och Chrisse spelar vänsterback i Mjölby. Kanske att liksom ändå, fast att Lovat har varit fantastisk i backlinjen och är den som generellt sett har varit den bästa, så att han var borta här nu, så kändes kanske att han inte hittat riktigt rätt. Så det var ett val att göra. Jag kunde inte ha någon av de unga, alltså han är ju ung han också, men de andra är yngre, men de har lite bristande erfarenhet. De mötte ett ganska tufft jävligt svar borta match, så föll valet på Lovat. Slog väl väl ut. Jag tycker ändå att han spelar bra på mittfältet, och sen måste jag säga att Erlend med luftspelet, att vi jobbar lite med det här igår och pratar, och han var mentalt förberedd, och Erlend har ju spelat mittback väldigt mycket förr i sin karriär, så att jag tyckte han har lite storlek också mot Dahlberg, och så blir det lite mer fysik, så att säga. Så det, jag är väldigt nöjd med det. Ja, vi vet exakt vad vi ligger i tabellen, så det är inget bekymmer. Det finns ett sätt att förbättra det, det är att koncentrera sig på sina egna matcher. I 28, 29 och 30 går hemma och börjar diskutera andra lags. Men om vi ska börja med det, hur tabellen ser ut efter 21 omgångar, och lägga in med andra lag. Utan vi har tagit 22 poäng och då ligger vi där vi ligger. Och då är vi rätt så medvetna om, och vi är rätt så förberedda på det också, att den här säsongen kommer att vara i 30 omgångar till att börja med. Så det är ingenting som vi överhuvudtaget funderat på och något annat, att någonting skulle lösa sig via att de andra lagen skulle stanna kvar på 18 och 19 poäng. Det skulle ju vara konstigt i så fall. Det har aldrig hänt förut. Om vi vänder på frågan då, AIK förlorar idag, Elfsborg förlorar, Malmö och Göteborg möts ikväll. Hur ser du på läget innan ni vann? Ja, jag har journalistiskt sett varit jävligt tråkig de sista veckorna. Jag har inte velat prata gudstrid. Men jag är ju lite samma skrot och korn som den här gentlemannen. Att det är ingen serie. Det kommer att avgöras i 30 omgången. Jag är glad att vi är tillbaka och att vi kanske inte är så jävla dåliga som många har sagt sista tiden. Det är jag väldigt glad för, men någonstans så måste vi få spelet och kugga i igen. Det är det viktiga. Var det ett vägskäl idag, känner du som? Det är kanske därför jag är extra glad också, för att det är klart att en förlust idag och med fel resultat då, så hade ju, eftersom vi har ändå legat i toppen hela tiden och många har pratat väldigt gott om oss, så det är klart att då hade vi kanske fått ännu mer liksom skit. Men jag menar, idrott är ju också, de är ju människor och man har självförtroende och allting surfar. Sen så helt plötsligt så får man inte det, och då börjar man kanske grubbla och så att jag tror för killarna att det var väldigt, väldigt skönt. Jaha, då får vi tacka.